föll i fasen. Det har Beethoven alltid varit. Pillemarisk, rapp i tungan och snart i skratt. Det var han som slapp äta spenaten, för just då skrev han första sonaten. Föll i fasen klingar Beethovens signatur jämt i dur bland djur och flur. Han har gjort melodien till den symfonien som börjar. Dröj, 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 ja, den är ganska bra.